Polis och politiker har nu bestämt att Växjö kommer få böneutrop. Stans moské har fått tillstånd att sända en gång i veckan. Och ljudnivån får vara max 110 decibel, vilket är konsertnivå. Så det var inte lite generöst där. Detta har varit en het debatt i Växjö de senaste månaderna och jag tycker att vi kan bemöta den här frågan genom att läsa vad vettiga muslimer har att säga om saken. Vice ordförande för muslimska föreningen i Ljungby säger: vi vill inte ha bönutrop. Det passar inte i det svenska samhället. Vi är gäster i det här landet och vi vill inte ha några kulturkrockar. I Sverige dominerar kristendomen. Det passar inte in i det svenska samhället att ropa ut när det är dags för bön. Jag är medborgare i Sverige. Jag måste rätta mig efter svenska lagar. Att jämställa bönutrop med kyrkoklockor går inte. Bönutropen är budskap som skriks ut. Det är skillnad. Han är också rädd för utvecklingen i Sverige. Han säger: jag har släktingar som dog vid terrordådet i Frankrike. En av dem var bara 26 år gammal. Muslimer i Sverige borde ta tag i sina egna problem i första hand. Jag tror det kanske kan vara såna här saker han syftar på. Poängen, som ni kanske börjar känna av nu, det är att vi är i Sverige endast för att sprida islam. Det måste inte ta 20 år innan Sverige blir muslimskt land. Och jag skojar inte, Sverige kan bli ett muslimskt land. Hur många muslimer var det i början? Eller ifall man vill tala klarspråk så kan man konsultera den här mångfaldsingenjören. Lyssna din svenska hora. Vi är araber, vi är här för att ta över ditt fucking land. Så gå ner på dina fucking knän och sug min kuk, din svenska lilla hora. Allahu akbar. Allahu akbar, din hora. Tweet. Är det inte fantastiskt hur sekulära muslimer som respekterar svensk kultur totalt ignoreras av svensk mainstream-media? Det är inte ofta muslimer som vill minska konflikter blir intervjuade av SVT, medan islamister gång på gång får framträda som representanter för alla muslimer. Och detta är bara en av många pusselbitar till mitt brinnande hat för politiker och journalister. För detta är typiskt. Etablissemanget är så rädda för att bli kallade rasister att de vägrar skilja på muslimer bara för att spela det säkert. Och därför väljer de att lyssna på korkade muslimer istället för vettiga muslimer. De är så besatta av tolerans att de vill tolerera islamister. För det är bara islamister som vill ha bönutrop. Det är inte sekulära muslimer som respekterar Sverige som land. Vissa vill hävda att bönutrop är samma sak som kyrkklockor, men så är det inte. För att kyrkklockor är svenskt. Islam är inte det. Och det vet muslimerna om. Personligen så är jag inte förtjust i någon form av oväsen, men låt oss vara intellektuellt ärliga här. På sin Facebook-sida så beskriver Växjös moské hur judarna är Guds fiender och att det är fel av svenskarna att fira jul. Man beskriver vanliga svenskar i väldigt nedvärderande termer som kafir, vilket är ett skällsord för icke-muslimer. De använder sig även av böcker som är den officiella läroplanen för islamisk uppfostran i Saudiarabien, så det är knappast sekulära muslimer som krävde det här böneutropet. Fria Moderata studentförbundet, som inte ska förväxlas med Moderaterna, ansökte om att få göra samma sak som islamisterna med budskapet: friheten är störst, sänk skatten! Och detta är ett prima exempel på hur trollning kan fungera som politisk aktivism. Perfekt metod för att bevisa en poäng, då detta är precis samma sak. Ett politiskt budskap. I den här artikeln, som fler borde läsa, så förklarar en före detta imam att det handlar inte om religionsfrihet. Det handlar om kolonisering. Om syftet endast vore att kalla till bön så hade man kunnat ha en app i mobilen som plingar till när det är dags. Men det handlar inte bara om att kalla till bön. Det handlar om att markera islams makt över det offentliga rummet. Och jag citerar: utropet visar att folket i staden är muslimer. Det handlar om att visa att Allah är den störste och att allt och alla ska böja sig för islam. Och detta blir övertydligt när man ser till faktumet att majoriteten av Sveriges befolkning vill inte ha bönutrop. Men islamisterna i Växjö bryr sig inte dugg om det, vilket säger allting om den låga synen de har på svenskar och Sverige. Vilket även gäller för våra politiker och myndigheter. Varken moskén eller kommunen brydde sig om att fråga grannarna innan man sa ja till beslutet, trots att volymgränsen ligger på konsertnivå. Så nu har grannar överklagat, vilket de inte ska behöva göra för att de borde ha blivit tillfrågade till att börja med. Men så lite bryr sig politikerna om svenskarnas åsikter. Istället har de allierat sig med islamister och det finns många exempel på detta både från vänster och höger. Så pass många att jag faktiskt tvingades göra en timme lång video i ämnet med väldigt grundlig forskning. Så ifall du vill så kan du klicka på den grå rutan där uppe och
förbereda dig för en riktigt utbildande, informativ video. Inte minst om skillnaden mellan islamister och muslimer. Jag menar, vi får ju absolut inte glömma den här gången som Moderaterna satte en representant från Muslimska brödraskapet i försvarsutskottet i riksdagen. Islam, som vi sa, vi har ingen kyrka, men vi har ju lärda. Och de lärda måste vi respektera för att de är kunniga om detta. Så jag kan aldrig säga, men ni har ju totalt fel. Men islam har bara en tolkning. Islam har bara en tolkning. Vi tar inte kvinnan i hand. Utan de säger, men man ska ha rätt till halal. Man har rätt till att en beslöt kvinna skriva på Sveriges Television och vara nyhetsankare. Islam förbjuder att ha sex utanför äktenskapet. Man menar med pojkvän och flickvän att man ska då ha den som den är idag. Det är totalt förbjudet. Men kvinna kommer till dig och säger, jag är muslim men jag väljer att inte bära slöja. Är det rätt eller fel enligt islam? Då säger du att det är fel. Självklart. Ja, precis som du kommer till säga till mig. Vad tänker jag muslimen? Jag tror inte på Mohammed. Är det okej i islam? Säg mig. Det är fel. Precis. Män och kvinnor ska inte dansa med varandra. Det är självklart i islam. Ja, vi dansar inte med varandra. Vissa vill argumentera att böneutrop handlar om religionsfrihet, men de har nog inte förstått begreppet. Religionsfrihet handlar om min frihet att slippa din religion. Det handlar om att du får tro på precis vad du vill så länge du inte trycker det på andra. Böneutrop är definitionen av att trycka det på andra. Och ifall du kan tänka utanför din PK-kulturella hjärntvätt i några sekunder så kommer du förstå precis vad jag menar. Tänk om jag skulle starta upp en satanistkyrka i Rinkeby och kräva att få spela black metal 5 gånger om dagen på konsertvolym. Ingen hade varit okej med det. Så varför ska vi låta muslimer bete sig så pass illa? Alltså där kan vi verkligen snacka rasismen av låga förväntningar. 2014 så hände något som folk verkligen inte tog på tillräckligt stort allvar. En man som jobbat sent väcktes 7:30 på morgonen av ett böneutrop. Självklart blev han förbannad och skrev av sig på Facebook. Och bland annat så skrev han: det är inte normalt att vakna till en åsna som har ont i magen. Det slutade med att 200 muslimer samlades utanför hans lägenhet. Flera hade kniv på sig och de var där för att skada honom. Och detta gjorde de väldigt klart och tydligt för polisen, eftersom den här mannen hade förolämpat deras religiösa idé. Så det slutade med att polisen arresterade mannen för hets mot folkgrupp, medan männen som hotade honom gick fria. Det här är vad som händer. För det är inte sekulära muslimer som vill ha böneutrop. Det är människor som tycker att religion ska stå över staten och kulturen. Och vissa av dem tar det på så stort allvar att det räcker med en harmlös diss för att de ska vilja skada dig fysiskt. Och ju mer våra politiker fjäskar för islamister, desto mer kommer vi få se såna här sorts incidenter. Den viktigaste frågan att ställa när någon vill diskutera böneutrop är detta: varför är muslimer mer värda än icke-muslimer i dagens Sverige? Politikerna använder allas lika värde som motivation till särbehandling. Sen blir de förvånade över att folk är så arga och att det är så mycket polarisering överallt. Ni kan inte skilja vanliga muslimer från islamister, och ni tycker att islamister förtjänar större respekt än svenskar. Bli inte förvånade av att vanliga människor radikaliseras. Jag menar, till och med Skurt har blivit nazist nu. Kan ni fatta det? Skurt! Det var faktiskt Dagens Nyheter som gjorde det här avslöjandet. Skurt har gått över till den mörka sidan. Titta vad ni gjort, svenska politiker. Se vad ni gjort mot Skurt. Poängen är, vet du hur många invandrare som har flytt på grund av islam? Deras association till böneutrop är när deras släkting blev halshuggen. Så det säger verkligen någonting om godhetsaktivisternas syn på invandrare när de tror att alla vill ha böneutrop. Varför ska radikala muslimers åsikter väga tyngre än ateister eller kristna eller judar? Och tro inte att detta är en isolerad händelse. Nu vill Växjös islamister att moskéer över hela Sverige ska göra samma sak som dem. För det är så här sociala prejudikat fungerar. Tillåter man en moské att göra det kommer fler kräva detsamma med hänvisning till den förra. Och gränserna kommer att suddas ut allt mer och mer. Det börjar med att det bara är en gång i veckan och slutar med 5 böneutrop om dagen. För det är så det funkar i muslimska länder. Och om ditt resonemang är att vi ska respektera deras religion så kommer det dras till sin spets. För annars så måste du vara redo att säga: nej, jag kommer inte respektera din religion längre. Och vilken riksdagspolitiker skulle våga säga det och stå fast vid det?
Förutom Jimmie Åkesson. Det är sorgligt att Sverigedemokraterna är det enda partiet som har tagit den här frågan på allvar och varit konsekventa med det. Wahhabism är samma ideologi som bin Laden hade. När Qatar öppnade upp en stor wahhabistmoské i Malmö, var det då vänstern som protesterade? Nej. Det var SD. Och de var dessutom det enda partiet som röstade emot det här. Salafism är inriktningen av islam som råder i Saudiarabien. Socialdemokraterna gav dessa extremister lov att bygga en moské i Karlstad och sa att det känns bra. Det är ett direkt citat. Det känns bra. Och de säger alltså det här trots högljudda protester och klargörande att det handlar om salafister. Men de bryr sig inte. Och de enda som försökte stoppa detta var SD och vanliga muslimer. För sanningen är att svenska nationalister och sekulära muslimer har mycket gemensamt. Båda respekterar svensk kultur och båda vill inte ha extremister. Medan Socialdemokraterna och Miljöpartiet känner sig stolta över sitt bidrag till islamiseringen. Fast det kanske inte är så konstigt med tanke på att Socialdemokraterna samarbetar med Muslimska brödraskapet. Alla mina källor finns länkade i videobeskrivningen förresten, så kolla gärna upp dem efter video, för ni borde inte ta någons ord på något. Tänk alltid kritiskt, idolisera ingen. Dessutom finns det många intressanta detaljer där som jag inte har tid att gå igenom här i videon, så läs gärna artiklarna som jag använt. Till exempel denna. Barn i förorten vittnar att de utsätts för islamistisk propaganda både i datorn och på fritidsgårdarna, samtidigt som vänstern tjatar om hur vi behöver fler fritidsgårdar. Skolan vågar inte ta i problemet. Socialtjänsten bara velar och imamer uppmuntrar utvecklingen med sin tystnad. Det är till och med så illa att feminister har börjat lämna förorterna på grund av muslimska radikaler. Vänsterns svek mot kvinnor är totalt och perverst. Ni säger att ni inte är till salu, men jo, det är ni. Ni har sålt er till islamisterna. En rapport från Myndigheten för samhällsskydd fastställer att Muslimska brödraskapet har varit aktivt i Sverige sedan 70-talet och de har växt tack vare sekulärt stöd från vänstern. Sen undrar de varför så många invandrare röstar på SD. Väldigt många invandrare flydde hit just för att radikala muslimer förstörde deras länder. Så det är inte konstigt. Seriöst, om du är muslim så är SD bästa partiet för dig. För alla andra partier kommer att alliera sig med extremister som vill halshugga dig för att du inte är tillräckligt radikal. När mainstream-media äntligen började rapportera om sharia-poliserna ute i förorter så skyller Vänsterpartiet på vinster i välfärden. Islamiska moralpoliser har alltså ingenting med islam att göra. Och jag vet precis vad dumma, fega rödingar kommer att argumentera. Men alla muslimer är ju inte såna. Nej. Och alla svenskar är inte nazister, men det har ju knappast hindrat er från att ta ställning där. Vänstern har tagit kampen mot sexism, homofobi och kvinnoförtryck och klämmat över den till SD. Och sen blir de förvånade när arbetarklassen ser vänstern för vad den är och röstar på SD. Här kan vi snacka idioti. Den oheliga alliansen mellan vänstern och islamisterna är inte så konstig egentligen, för de har nämligen samma huvudfiender. USA, judarna och västvärlden generellt. Men det sorgliga är att vänstern inte har lärt sig av sin egen historia. När vänstern allierade sig med islamisterna i Iran på 70-talet så slutade det med att islamisterna förrådde dem och fixade en religiös diktatur. Och idag tvingas alla kvinnor att bära slöja. Det här är inte en tradition för Iran ifall du tror det. På 60-talet så såg Iran ut som vilket västerländskt land som helst. Det är helt möjligt för länder att utvecklas bakåt. Och det är vad som håller på att hända i Sverige. En gång i tiden kanske vänstern kämpade för kvinnors rättigheter. Men nu för tiden så kämpar de bara för att undergräva kvinnors trygghet och riskera deras framtida rättigheter. Men det går att motverka det här. Och det är så enkelt. Bara höj din röst. Säg ifrån. Skriv till dina politiker och förklara varför du inte tänker rösta på dem längre. Och varenda gång du ser en svensk journalist som legitimerar islamister, skriv till dem och kritisera dem för det. Hårt. Anklaga dem för rasismen av låga förväntningar. Och sluta rösta på partierna som har lett den här utvecklingen. Både Moderaterna och Socialdemokraterna bär ansvaret för det här. En före detta politiker som varit aktiv i Miljöpartiet sedan 90-talet hade detta att säga. Salafistiska imamer och deras organisationer
organisationer får årligen miljontals kronor som i praktiken används för att isolera muslimska invandrare. Deras företrädare i Miljöpartiet har sett till att dessa organisationer, som de själva deltar i, eller till och med bildat i vissa fall, får skattebidrag av Sverige. Muslimska röster köps upp av vissa klanledare och imamer. Och i utbyte mot att islamisterna fått genomföra sin verksamhetsplan inom Miljöpartiet så har partiet fått fler röster. Utan dessa röster från utanförskapsområdena så kommer partiet ramla ut ur riksdagen nästa år. Och där har vi nog svaret till varför svenska politiker gör det här. För det här är nämligen inte bara applicerbart på Miljöpartiet. Socialdemokraternas starkaste väljarfästen är utanförskapsområden. Utanförskapsområden är sosseområden.